Okay, Audi RS6 Avant versus GT3 RS. Kör från 50. Den är rutan. Ja, kör vi från 50 då. Då kör vi från 50. Okej. Okay. Bara hålla 50. Vi kan nästan se att han kan få start. Det är bara... GT3 RS versus Audi RS6 Avant from 50 km per hour. I fart, han var låg där bakom och tappade inte riktigt mycket. Det är klart snabbare. Bara köra bakom honom här. Här kommer han väl då tyvärr köra ifrån oss. Vad vill stämpla. 160-170 kan hålla i kurvan där borta. Akta stenskotten. Det är bara hålla fullt nu. Lägg dig i vänster till stenskott. Bromsa till. Den är skarpt nu. Vi kan inte hänga med en GT3 RS i kurvan.